Hallå! Hej! Absolut. Hugo. Hugo. Tjena. Hugo. Nicky. Ja. Alexander. Hugo. Ja. Jag är här, jag är förkyld. Bra. Tack. Hugo. Hugo. Hugo, har du en efternamn? Jonning. Jonning? Ganska unikt sådär. Verkligen. Jag känner att musik är någonting du... Jag gissar att det är spännande för dig med musik. Det är extremt spännande. Jag gillar det starkt. Och så kommer du hit. Smart. Ja. Har du tänkt ut någon låt du ska sjunga? Ja, I Don't Want To Be med Gavin DeGraw. Gavin DeGraw. Spännande. Det är en kaxig filur. Ja. När du känner redo. Yes. I don't need to be anything other than a prison godson. Hey, I don't need to be anything other than a specialist son. Oh, I don't have to be anyone other than a birth of two souls in one. Part of where I'm going, it's no be where I'm coming from. I don't wanna be anything other than what I've been trying to be lately. All I have to do is think of me and that peace of mind. I try to look around rooms, only what I gotta do or who I'm supposed to be. I don't wanna be anything other. Det är för uppstyrt. Det är som att du tänker på noterna. Så här, och så ska jag gå ner där och så ska jag sjunga upp här och så ska jag... Mm. Och då blir det för stelt och inte tillräckligt levande. Du måste slappna av. Och dessutom så måste du tänka till på hela... När du har en ton som låter som någon, så välj någon annan artist att sjunga som. Okay. Det blir så sjukt lik, även i vibratorna, fast det ändå inte är lika bra som Gavin. Mm. Så kom tillbaka om ett år, hitta din egen stil istället. Sjung bara som du sjunger. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack.